Var det någon som skrek? Ja! Åh, herregud, det låter som om de var högt upp i luften, så underligt. Var är ni någonstans? Kyrka! Tone! Högst upp! Kom ner då, vet jag! Vi kan inte, dörren är låst! Och milda tid. Ja, men gå och hämta stalllyktan, Andrew. Nej, ja, kanske det. Hallå där nere! Kom upp och släpp ut oss! Ta det lugnt! Vi kommer! Jag ska bara gå och hämta polisen först. Polis? Men nu ljuger du väl, Andrew. Det spelar ingen roll, kyrkoherden. Men sånt där folk. Jag ville bara skrämma dem lite. Och på så sätt. Andrew gick och hämtade en lykta. Och sen gick han och kyrkoherden tvärs över kyrkogården mot kyrkan. Det var alldeles mörkt nu. De var ganska oroliga och kusliga till mots. Pastor Andrew försökte trösta kyrkoherden med att de nog inte var så farliga, de där uppe. De skrek ju som stuckna grisar. Vore de verkligt farliga personer så skulle de hålla sig tysta istället, tyckte han. Kyrkoherden låste upp kyrkporten. Och så började de den långa vandringen upp för spiraltrappan i tornet. Deras steg ekade i den tomma kyrkan. Det var allt en ganska kuslig stämning. Så gick de förbi rummet där kyrkklockorna hängde med sina långa rep. Och så upp för en stege och till sist upp för en liten stentrappa. Och där fanns det en dörr som var låst inifrån. Men innan Andrew låste upp så ropade han genom dörren. Hallå där! Hallå där! Hur har ni kommit dit? Vi kom upp och så upptäckte vi att dörren var låst, så vi inte kunde komma ner. Hur många är ni? Bara fyra. Är ni beväpnade? Va? Ja, jag bössan i hand, så det är inte värt att ni försöker några tricks. Lovar ni att komma ut lugnt och stilla om vi öppnar? Ja, vi lovar. Nej, men jag har då aldrig hört. Var det inte en kvinnlig röst? Hör ni kom ihåg att vi kommer för att befria er. Så jag menar, så att ni inte bråkar, det lovar ni. Ja! Ja, lås upp då, Andrew. Jaha, kyrkoherden. Det var fasligt så hårt det här låset satt. Ja, just det, men dra runt. Vänta, ska jag säga. Ja, sådär. Jag öppnar inte helt, för ni går så långt bort från dörren som ni kan. Och hoppar ni på mig så skjuter jag. Nå? Vi har makat så långt bort från dörren vi kan.